Ja. Ja. Då kör vi. Då kör vi. Perfekt studio då. Ja, det här är... Luftigt att se när jag sitter här. Fantastiskt. Fantastiskt. Bra, det här fick vi ihop. Det var en väldigt bra studio. Det var först bästa resestudio hittills. Mm, det får man nog säga. Ja. Vi hoppas det blir ett bra mys också. Ja. Denna måndag. Ja. I Nordens år 2022. Ja, nog räknat datumet den 21. Mm. Fantastiskt. Det händer lite. Det händer så. Och då när det händer lite, ja, då är det dags för ett måndagsmys. Ja, ja, man... Mm. Finns det något att säga egentligen så här inledningsvis? Tack för allt ni gör naturligtvis, och tack för de fantastiska arrangemang som ni gör när vi kommer på besök, tycker vi. Ja. Otroligt roligt. Ja. Lite överväldigande nästan emellanåt. Ja, faktiskt. Otroligt. Vad duktiga ni är. Mm. Helt otroligt vad ni har lärt er mycket också. Så är det med. Ja, så är det. Mm. Det får man nästan säga. Och var börjar vi någonstans egentligen med allting som händer nu? Vi konstaterar att det blir lite som jag sagt. Det blir en hel del som det var sagt härifrån. jag kan nog inte påminna om någonting som vi har sagt som inte har blivit. Nej, det är en, nej. Nej, det är lite sådär konstigt. Ja, det är lite konstigt. Det, faktiskt. Det var som... Något som jag tyckte var konstigt, det kommer ju ändå mysigt idag, men kom för några halvår sedan då vi gjorde en sväng norröver och konstaterade liksom att här har de ingen fornhistoria, det finns ingenting. Just det, ja. Men det verkar som att den ska återbördas. De verkar hit. Hitta den nu, de inte i skogen. Ja. Det handlar om sådana här förtryckarfasoner, va? Det kan man nog säga. Det kan man säga. Typ bottniska handelsfången och sådana grejer. Så ni har sin botten i det, ja. Ja, bottniskt helt enkelt. Du, ska vi börja prata om det här med svenska pass kanske när vi ändå är på... Det kan vi göra. Den bogen då. Och vem tillverkar de här svenska passen? Är det något som heter Talesgrupp eller Talesgrupp kanske det heter? Och de ägs av franska staten. Men den franska staten, den har ju varit på tapeten förr med kungskommissioner och krig och konkurser och hej vad det gäller. Så är det. Guld från Tyskland och som Frankrike. Lånades ut. Och... Ja, Frankrike har absolut en roll i det här som vi talar om. Ja, men han fick ju hederslegionen här någon i alla fall, han i de sammanhangen. Det. För betydande insatser för fransk vidkommande. Ja, visst. Det kommer vi ihåg faktiskt. Det kommer vi ihåg. Vi kommer också ihåg att han såg inte gullycklig ut. Nej, men eller hur? Nej, jag tyckte inte. Det gjorde han inte. Nej. Men sen är det också om de franska staten äger lite i Talesgrupp. Men det finns nog andra ägare också. Tror du? Ja, jag tror. Rätt säker. Nej, jag är inte heller säker. Alltså. Jag sa just att de äger en fjärdedel, sägs det ju. Men det sägs så. Kanske någon annan äger någon annan. Man vet ju inte. Det kan vara så. Det kan vara så. Nej, det vet man ju inte. AB-aktier och det optioner och... Ja, man vet ju inte för man kollade det. Nej. Men i alla fall det är ju lite komiskt i alla fall, men det är i alla fall Investors lilla kvarter på bilder på det här svenska passet. Det är ju lite anmärkningsvärt. Ja, det verkar så. Den var lite rolig faktiskt. Arsenalsgatan är det alltså som pryder de svenska passen. Det var fan lite udda. Ja, kan man ju faktiskt tycka. Sådär. Jag är signifikativt på något vis, jag vet inte säkert. Hamnar lite i samma fack som den här, planet eller solsystemsmodellen. Den där globhistorien. Ja, globhistorien. Ja, det är hållet liksom. Ja, men lite grann va? Ja. Ja. Men därifrån så kan vi faktiskt gå vidare till Bonnesen. Bonnesen, ja. Ja. En rad vittnen kommer att kallas till den tidigare Swedbank-vdn Brigitte Bonnesens försvar, alltså i den här stämningstalan som är väckt av Swedbank och Göran och hans boys liksom. Bland de här finns Joakim Bornholt, sparekonom på Söderberg och Partner, som ska styrka att han blev direkt vilseledd av Uppdrag granskning i samband med att han deltog i de uppmärksammade programmen.
jag vet inte, Uppdrag granskning, är det någon form av ingen statlig instans där? Det är det nästan, va? Man kan säga att det är liksom någon form av grindväkteri som har bedrivits där genom alla år. Det kan man absolut säga. Mm. Det kan man också säga. Undrar om Lamotte vid dem? Nej, det tror jag inte. Det tror inte jag. Nej, nej. Han eller. Inte en chans. Det är utlänningarnas fel. Han, ja, men det är klart det. Ja, nämligen. Ja. Det har inte funnits några utlänningar i världen. Då hade allt varit bättre. Ja. Enligt åtalet mot Bonnesen då, så det är ingen stämningstalan. Det är ett brottsåtal alltså. Mm. Eller, ja, ett brottmål. Ja. Bonnesen vid upprepade tillfällen 2018-2019 spridit vilseledande uppgifter med innebörden att banken inte hade eller har haft då problem med anti-money laundering processen i bankens verksamhet i Estland. Bonnesen åtalas dessutom för obehörigt röjande av insiderinformation. Ja, det där är ju lite konstigt och man får väl nästan säga att åklagaren borde väl egentligen mest hålla käften med avseende på att han sitter ihop med Ekobrottsmyndigheten och Finansinspektionen, va? Det borde han kanske. Det borde ju vara, ja, liksom, om man säger som så, det borde ju vara ett varnande exempel från intellektuellt övermod, va? Mm. Så. Men det måste ju vara så här för syns skull, alltså. Det är optiken. Exakt, det handlar om. Det handlar om folkbildning. Det handlar om att människor ska få en bild. Bonnesen är ju inte ett dugg orolig för vad som ska hända. Nej. Tror du hon har gjort upp det här med SEC och de redan tidigare? Skulle ju kunna vara så. Det kan vara så, det faktiskt. Så de bestrider brott på flera grunder. Och möjligen har hon redan lämnat massa uppgifter som har lett vidare och blivit som ett slags SAS-manfönster kanske. Det vore faktiskt konstigt om det inte vore så. Ja, så kan man säga. Det är dumt nästan. Ja, ja, fan, då är det någon som har gjort fel i tjänsten om det inte är så. Ja, men så. Så kan man säga. Jaha. Försvaret tvärvägrar alltså. Det är Olsson i det här fallet då. Och advokaten Olsson då. Mm. Och ja, vad ska man säga? Nej, man kan ju säga det. Det här är ju bara en show. Det är alltid klart. Jo, det ska bara spelas upp här nu för att folk ska se. Ja, och höra, precis. Alltså, det är svårt att tro att det är något annat. Ja, förhöret ska görs för att styrka att Uppdrag granskning vilseledde Bornholt och Swedbank om programmens innehåll och gav sken av att programmen skulle handla om hur samtliga svenska storbanker hanterade penningtvättsfrågan. I ljuset av diskussionen om Danske Bank. Samtliga, är det någon speciell bank ytterligare kanske som skulle... Har inte förresten den här skattemyndigheten nu, så har inte de något lite på G där med någon annan svensk bank alltså? Jo, yes, det ringer någon klocka här bak. Ja, som inte börjar på S också, men inte heter Swedbank. Ja, men så, ja. Lite så. S, ja. Ja. Men då tror de har missat att den ingår i Investor? Den banken alltså? Nej. Jag tror inte, jag tror inte det. Nej. Jo, men nu kommer på SEB, ja, systematisk ekonomisk brottslighet. Så var det den heter. Det tog vi tåg. Ja, precis. Fantastiskt alltså. Mm. Ja, och det är passkaos alltså. Polisen lovar bot och bättring. Det där är ju lite fantastiskt, det här med passen. Mm. Faktiskt. Och förlängda öppettider. Och de har ju gjort en JO-anmälan om det här, men det där blir ju lite svårt eftersom någon ansökan inte har kommit in på något vis. Det är svårt att överklaga en anklagare som inte har kommit in. Jag vet inte. En fortsatt ansträngd situation under en längre tid, framförallt i storstadsregionerna. Jag vet inte om man ska säga om det här egentligen. Kanske det går ut på att exponera det här nu. Det här systemet för vad det är igen, helt enkelt. Ja. Det är ju liksom ett sätt att... Och kontrollera folk på. Så, ja, det är klart att ha rörelsefrihet, men det tar lite tid innan vi får ut passet bara. Ja. Men här, och vi hoppar lite då. Vi pratar om kriget i Jemen och det här håller på med Houthi-rebellerna. Vi har varit inne på det på föreläsningarna här. Att den här sunni-sekteristiska extremismen som startades i början där på 1900-talet eller runt då, ja, 1915-16, den här Sykes-Picot-historien i grund och botten då, varefter man gjorde då Saudiarabien, skapade man de arabiska upproren där, och då har vi skrivit massor om på bloggen. Ja, och det är en bra om ni tittar på det där, för där så att säga såg man till att dela på islam
lite grann då. Och sen då från 79 kan man säga, då har man ju odlat den här shia-sekterismen också. Lika hårt som man har islam då uppdelat i två, så kan de bråka med varandra. Ja, där satte man ayatollah i Iran, ja, helt enkelt. Ja, så precis. Fick man splittrat alltså den religiösa polariseringen. Vad handlar det här om i Jemen då, tror? Kan det handla om järnväg, tror? Kan det handla om att det ska inte grävas en tunnel från Afrika under Röda havet där? Fan, fanns det snapsvis om det här? Vi gick ner till Röda havet. Vi låg vidare minst en kvart. Vi blev inte Röda havet. Men Röda havet, det blev svart. Okej, okay, den har jag aldrig hört. Men då vacker och vit människa inte kropp själv blir god. Zulovit sjöng svensken då. Ja, den här snapsvis. Jag kan vara en. Den är kort, men jävligt bra. Nej, fan, ingen nu. Nej, jag ska inte dra den. Bra. Ja. Men det handlar om man skulle dra en järnväg då rakt upp över Jemen från Afrika då. Ja, det handlar om, ja, naturligtvis. Och upp till Oman då. Det skulle ju vara Kalais liksom. Mm. Men hur fan skulle det gå med för Israel då om man gjorde det? Israel hade ju inte riktigt fyllt den funktion längre som de fyllde, nej, för att ha fyllt sen de skapade. Så är det ju. Ja, men lite så. Mm. Mm. Konstigt nog så är ju liksom, ja, det är en strategisk förträngning precis där Jemen ligger också. Ja, jag säger, jävlar. Och där är det bråkigt. Och bara gissa, du kan aldrig gissa vem som säljer stridsledningssystemet. Du får tre försök. Nej, jag vet inte, jag har ingen aning. Jag vill inte gissa. Jag vill inte gissa. Det är bara att googla Global Eye. Jag förmodar att de flesta som ser det, precis, ni känner till det liksom. Jaha. Det är bedrövligt. Kanadensiska frihetsprotester då, de fortsätter och de bekämpar Trudeaus, den här ganska repressiva ordningen som han håller sig med, och som vi har sagt då på föreläsningarna nu återkommande här, att, och det har vi sagt tidigare också, så här, att inte det, men att de länder som har drabbats hårdast av de här åtgärderna, ja, de är lustigt nog med i Five Eyes. Det är ju fantastiskt. Ja. Och ett land på planeten avvek liksom ifrån alla andra länder. Ett land gjorde det, är fantastiskt, alltså, vilken grej. Lite som alla andra. Ja, det verkar som sitter uppe på något vis. Mm. Uppanpå. Heter det så? Ja, nu heter det så. Okej, okay. Då säger vi så. Ja, det är lite speciellt alltså. Och det verkar på något vis alltså, som att man har ett intryck av, en känsla av att de här länderna måste så att säga bearbetas hårdare i folkbildningen på något vis. Alltså. Det verkar sitta djupt där. Alltså. Mm. Absolut. Det är gamla kronkolonier dessutom. Det är gamla kronkolonier och de är medlem i Five Eyes. Det kan man säga. Så det behövs lite där. Det verkar ju onekligen så. Men andra sidan, det får man också säga, det verkar ju också som de här åtgärderna faktiskt har tagit skruv. Ja, men så kan man säga. Så, ja, så, absolut. Absolut alltså. De har ju haft officiell verkan. Ja. Men så illa är det liksom ändå för dem. Vad ska man säga? Den yttre kärnan i det här. Ja. Kan man säga så? Ja, det kan man säga. Ja. Den yttre inre kärnan. Ja, den yttre inre kärnan, visst, absolut. Den yttre inre kärnan kanske. Ännu bättre. Ja. Ännu bättre. Ord är viktiga. Jaha, stresstest för moralen. Det handlar naturligtvis om Ericsson. Om det är stresstest för moralen, det fattar vem som helst alltså. Ja, det börjar bra i alla fall då. Ja. Och det är Cervenka som får skriva. Ja. Vi undrar lite hur jag stressar hans moral. Ja. Eller gäller det bara för en grå folkmassa som betalar dessa människors löner? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man absolut. Säg det som inte blir dyrare just nu. Inflationen lär under våren nå 6% enligt ekonomer. Nu är det väl kanske inte så att det är inflation, utan det är snarare prishöjningar. Mm. Det handlar om. Det borde fan faktiskt Cervenka förstå och veta. Trots att han har blivit degraderad nu till att skriva i Aftonbladet. Ja, men eller hur? Alltså, nu ska folk, men det där är direkt jävla pinsamt att skriva så. Som tur är kommer då lönerna höjas med minst lika mycket i årets avtalsrörelse. Där får man väl se som när han försöker vara lite sarkastisk här. Och det kommer ju också ett app. Nu lugnar vi ner oss lite och lite manar måttfullhetens ambassadörer hos landets arbetsgivare. Vi kan inte ta den typen av hänsyn, förklarade Svenskt Näringslivs vice vd Mattias Dahl för en tid sedan. Självklart inte, förlåt att vi frågar, säger då Cervenka i ett försök att vara lite sarkastisk här då. Alla behöver förstås inte oroa sig för galopperande priser på fläskfilé.
Nej, precis. Utan Ericssons vd Börje Ekholm till exempel, enligt de officiella siffrorna i bolagets årsredovisning, har hans ersättning bara under de senaste 4 åren ökat med 150% till 95 miljoner spänn då. Ja, under den här tiden har Ericsson-chefen kostat ägarna sammanlagt 315 miljoner, varav 135 miljoner i bonus. Maten är en av alla saker som blir dyrare nu. Inflationen slår hårt mot löntagarna, men kompensation i form av motsvarande löneökningar verkar man inte få. Den typen av hänsyn vill de rika näringslivspamparna inte ha eller ta. Maten är en av alla de saker som blir dyrare av inflationen då. Jag har ju sagt redan en gång här. Ja, vad ska man säga här nu då? Ja, just det, precis. I praktiken har Börje Ekholm tjänat ännu mer, eftersom han får en stor del av sin betalning i aktier som har stigit i värde då. Det är ju rättvist, är det inte det? De har egentligen inte stigit i värde, men priset har blivit ökande. Priset har ökande. Det har varit finansiell tillgångsprisinflation på de här. Mm. Och det är ju det här, därför det blir, jag tycker det blir larvigt. Ja, ja, alltså det är helt... Jag tycker det är astönt. Jag blir bara jävla irriterad när jag läser det här jävla svamlet. Men sen han har ju några poäng. Han försöker ju, som du sa, med lite... var lite sarkastiskt då. Ja, men, ja. Men det kommer ju, och det får man också säga att det skrivs ju ganska rakt nu ändå så här. Det är ändå Aftonbladet och det står så här. Ja. När de pratar då om Börjesson. Eller vad sägs om, de menar liksom, han har gjort ett kanonjobb här, står det ju. Ja. Eller vad sägs om böter på 10 miljarder kronor sedan Ericsson ertappats med mångåriga mutaffärer över hela världen. Eller att bolaget betalt pengar till terrorsekten IS och sedan försökt mörka det från världen. Men det är ju bra. Ja, det är bra. Ja, det står, nu står det rätt upp och ner, ja, i Aftonbladet. Att då näringslivseliten lyder under andra regler än vanliga människor, det är ingen nyhet. Nej, det är det faktiskt inte. Inte heller att företagsledare tjänar bra. Men inte ens en person som varje morgon tillber aktieägarkapitalismens andliga ledare Milton B. Friedman kan nämligen tycka att Börje Ekholm är värd pengarna i det här fallet. Alltså, ja, jag vet inte. Ja, jag tror att många gör det i alla fall. Alltså. Ja, annars hade man inte fått då. Det är väl inte svårare än så. Nej, någon tycker uppenbarligen att han är värd det, annars hade man inte fått då. Eller? Nej, sedan SVTs Uppdrag granskning, kommer de igen här? Titta. Det verkar liksom vara, det är verkligen på folkets sida. Mm, ja, oh, ja. Men man får ju ändå säga så, Uppdrag granskning har ju fortfarande stort förtroende hos folken. Så är det. Beklagligt nog, ja. Beklagligt nog, ja. Mm, så för det där är något helt annat än vad folk tror. Men andra sidan, det lär ju användas nu också för att få på folks förståelse. Ja. De avslöjade då, säger man, att man misstänks att betala 20 miljoner till IS i Irak och att ledningen känt till det här åtminstone sedan 2019. Och då har börsvärdet alltså den minskat med 40 miljarder. Då ska löjligt nog börja få mera strålar. Ja, det kan man ju tycka då, liksom är lite snett. Det, det kan absolut, man faktiskt, alltså. Absolut. Men 40 000 miljoner. Sen kommer väl nästan rakt på igen då. Makten över Ericsson ligger hos familjen Wallenberg och miljardären Fredrik Lundberg. Och ja, vad ska man säga om det egentligen? Jag är inte riktigt säker på att Lundberg har så mycket att säga till om det. Det är jag helt säker på att han inte har också. Faktiskt. Det är jag helt säker. Men, ja. Ja, ja. Det är ju frågan då om Börje ska behålla sina bonusar. Jag vet inte, det här är lite löjligt att sitta och snacka om nu. Har inte vi babblat om det här tillräckligt? Ja, det kan man tänka. Ja. Och alltså, jag skiter i hans jävla bonus. Han får behålla om det hur mycket han vill för mig. Men han ska... nog sitta, han ska få svara för allt han har gjort helt enkelt. Ja. Och vara rik och sitta fängslad. En relevant undran är varför Börje Ekholm självmant avgår för att försöka rädda bolagets rykte. Ja, det är väl kanske en relevant fråga om det nu är så. Då kanske man borde komma fram till slutsatsen att det kanske han möjligen inte gör. Så det kan ju ligga andra grejer i det här. Det kan ju vara så att amerikanska justitiedepartementet har gjort massa framställningar i de här frågorna för att kunna, så att säga, spela det här i vidare sekvenser ur samma perspektiv. Skulle man kunna vara så. Och sen ska de här grejerna i sin tur koordineras med en massa andra perspektiv på utvecklingsförlopp. Oh, ja. Och det kan ju till och med röra rent globala saker, som Ericsson ändå måste man säga är någonting annat än lokala angelägenheter. Ja, fan, lite små globalt är det ändå med Ericsson. Ja,
Jag tror det i alla fall. Alltså. Och sen är det som de skriver då att Lundberg då, så Wallenberg, men mest Wallenberg som bestämmer. Men faktum är att det är inte ens de som bestämmer längre nu. Där. Och de har inte gjort det på ett tag. Det har de inte gjort. Det är Department of Justice. En relevant undran är alltså det här. Och ja, han har sparkat chefsjuristen istället. Ja. Ja, han med roliga namnet där. Han med roliga namnet som ersattes som en annan med roligt namn. Ja. Ja, man funderar ju lite, men... Xavier Dulles. Ja, Xavier Dulles. Ja. Och den nya heter alltså Dresser i efternamn. Ja, sen finns det window dressing då man gör liksom en chimär i ekonomiska sammanhang. Okej. Okay. Ja. Konstigt, en jävla namnval alltså. Ja, är lite ödda alltså. Det kan inte vara värt konstigt att notera i alla fall. Så den kommande stämman blir i alla fall ett viktigt stresstest för det svenska näringslivet, och kan man ju kanske säga då. Måste även uppburna personer ibland axla bördan när det går snett, eller gäller det bara den grå folkmassa som betalar dessa människors löner? Fortsättning följer. Ja, jag vet inte. Det gör det ju. Men jag vet inte vad man ska säga om det där. Det var väl inte så. Det är ju folkupplysning alltså. Och liksom allmän nivån är ju vad den är hos befolkningen. Alltså. Ja, vi får väl helt enkelt. Det är väl där vi får placera den artikeln. Ja. Och sen har vi då det här att nu skrivs Norrlands historia om då. Mm. Ja, forskning och framsteg. Ja. Helt och när plötsligt. Vi åkte upp där då senast, när vi åkte till Luleå där, då kunde vi ju konstatera att det fanns ju inte ett fornminne där uppe. Nej. De hade inte försvunnit allihopa. Ja. Nu har de hoppat upp ur jorden igen. Ja, helt plötsligt så fanns det. De hittade en massa hål i marken, det var stolthus. Ja. Jag tror de bara kröp upp fornminnen så här och bara, hej. Ja, det är svårt för hål att krypa upp liksom. Ja, men någonsin när jag kollar på Estonia, det kryper hålen upp. Ja. Kan man ju säga. Ja, kan man fan säga. Men det är lite intressant i alla fall. Och som jag sa, för ett halvår sedan så konstaterade man liksom att vad fan liknar det här? Det finns ingen fråga, det har inte funnits människor. De här frågan om. Och så går det ett halvår så plötsligt hittar de en massa. Mm. Det känns lite konstigt för en lite upp och sådär. Men det är bra alltså. Det är, ja, men eller hur? Bra. Du, de här fyra herrarna på bilden av Johanna där. Mm. De är lite i ropet. Det är de. Faktiskt. De är omsorg kring så här. Ja. Och Japans premiärminister är inte med där, men och han heter Fumio. Liksom, ja, det ryker om honom. Ja. Kishida har i hårda ordalag fördömt Rysslands invasion och sagt att demokratiska länder måste stå enade i en allvarlig situation som inte bara påverkar Europa utan Asien och hela världsordningen, sa han förra veckan. Och det var uppenbart att hans varning var riktad mot Ryssland, inte bara mot Ryssland utan lika mycket, om inte mer mot kommunistregimen i Kina, Peking alltså. Och Kinas hot om att invadera demokratiska Taiwan. Ja, bara dagar tidigare föreslog Japans före detta premiärminister Shinzo Abe att Japan ska vara värd för amerikanska kärnvapen. Likt flera NATO-länder då. Alltså. Det står klart att Japan lämnar sin pacifistiska statsförfattning och rustar för krig. Ja, det kanske ska exponeras det här med Japans inställning överhuvudtaget och vad det där har varit egentligen för någonting. Kanske det ska vara så. Och då kan man ju passa på att dra det här ända bak då till historierna i Munkten och så vidare som man höll på med i början på 30-talet där man lovade i Förenta Nationernas då, eller i, ja, vad heter det då? Ja, föregången där. Ja, föregången. Att man då inte skulle begå den ena eller andra gärningen och handlingen. Det är vilket man gjorde rakt av då. Och ja, det där berodde ju naturligtvis på att det var någon som odlade den här. Och de har ju haft den fina traditionen att de alltså, kejsaren har alltså fått då Serafimerorden på 18-årsdagen. Det är ju ganska trevligt. Ja, det är ju en stor insats för Sverige att fylla 18 när man är japansk kejsare. Ja, det är klart man ska ha Serafimer för det. Ja. Det finns ju inte mycket att säga. Nej, ja, det är faktiskt... Men Japans roll är alltihop, alltså, inte minst då för starten av kalla kriget. Och det är ju ingen slump liksom att han säger, vi kan tänka oss kärnvapen. Men vad fan är ju det enda landet som blir bombade av kärnvapen? Nu vill man ha dem på... Ja. Mm. Nej, men det kommer mer i det
Så mycket kan man säga. Så kan vi säga alltså. Och det är ju någonting som vi går igenom på föreläsningarna. Vi ska säga det också först som sist också, att på lördag då har vi föreläsning i Stockholm på Cirkus på Djurgården. Mm. Och det blir en sevärd tillställning, det törs vi garantera. Ja, det måste det bli eftersom vi kommer att spela in den för publicering då, va? Men det betyder också att vi vill gärna ha en full lokal så. Ja. Och det finns platser kvar. Ja. Ja. Det blir en större tillställning än vad vi har haft. Ja, det är det största vi har dratt igång någon gång faktiskt. Ja. Och det kommer att bli fantastiskt. Ja, det blir minnesvärt, det är jag helt övertygad. Och ja, vad ska man säga? Stockholm kan ju inte visa att de är sämre än vad landsbygden är. Det tycker jag verkar blekt. Ja, alltså. Det verkar lite blekt. Ja. Och ja, vad ska man säga? Nu börjar vi få överfulla lokaler för första gången. Det är lite konstigt. Eller det är inte kanske så konstigt. Men, och det är ju liksom inget oangenämt på det. Nej, absolut inte så. Men Stockholm måste ju på något vis hålla fanan här. Ja, det tycker jag. Precis. Det tycker jag. Men det är som sagt, blir en jättefin tillställning alla gånger. Och ni är hjärtligt välkomna. Vi har tagit till den här gången. Alltså. Ja, vad ska vi säga om Ryssland i dagens läge? Jag vet inte. Ryssland i dagens läge? Ja. Ja. Vi säger ju inte som Jenny Nordberg gör i SVD i alla fall. Nej, precis. Det gör vi nog inte där. Alltså. Ja. Och hon beskriver Joe Biden i det sammanhanget. Mm. Och att det här är liksom en rätt tråkig historia. Som Joe Biden håller på. Alltså. Det är kanske till och med lite dumt att han håller på och slänger sådana här invektiv ur sig. Då. Ja, men det är det ju. Alltså. Det är ingen stämningshöjare. Nej, det är klart inte. Och det blir dålig stämning. Ja, det blir dålig stämning. Mm. Och då kan man ju tänka sig att det kanske är tänkt att det ska bli det. Ja, men det kan man ju tänka sig. Gamle Johan har ju vissa problem nu också. Med den här jävla datorn dök upp igen. Ja, visst. Hans pojksdator. Den bubblar. Och alla förfåsar sig då liksom att han spänner på brudar och röker crack och grejer. Men det är visst, fine. Det är inget sådär. Men det är inte det som är grejen. Nej, tror grejen är något annat än fara, va? Mm, fara, ja. Foreign agent... Request. Registration. Registration Act. Så ja, precis. Ja. Så, ja. Ja. Eller har en skyldighet att redovisa de amerikanska myndigheterna. Ja, far du runt liksom i världen. Och, ja, men som presidentson så tror jag inte kraven på det är mindre. Nej, jag tror inte jag heller. Jag tror de är större. Ja. Men Psaki var ju lite rolig idag då. Hon vägrade svara på frågor och detta på grund av att han var inte statsförvaltning. Nej, han var inte statsförvaltning. Men det är lite... Det är lite presidentdotter som inte är musbara med det. Ja, eller hur? Det är lite som man hade byggt det här tricket på svensk lagstiftning. Mm, mm. Men vårt stalltips är väl att det kommer inte att hålla i längden. Nej, nej det kommer inte att hålla. Nej. Det gör det inte. Mm. Och innan det bryter ihop och inte håller längre så ska det spelas ut och visas upp. Så är det också. Mm. Fast det börjar ju liksom viska som att nu åker han långt innan han 20 oktober alltså. Eller vad säger 20 november där alltså. Eller vad fan det är. Ja, det kan man ju tänka sig att han gör. Mellanvalet alltså. Det säger de. Så säger de då att då, och det här med att ta in Clinton då i det här, det verkar jävligt dumt alltså. Så det blir nog någon annan populär. Och sen by the way då så börjar vissa idrottsrörelser höra av sig. Kvinnliga idrottare börjar protestera. Mm. De tycker inte det är bra med de här gubbarna som ställer upp då. Nej, de tycker det är skitkast med killar som säger att de är tjejer och sen liksom, ja. Mm. Gör vad de gör då. Ja. Märkligt nog så hörs inte feministerna att jävla skit. Nej, inte hört det. Det är ju ytterst jävla konstigt. Det är ju konstigt att de hörs. Men det är samma, man kan ju tycka också liksom, men fan, de borde skrika när det ska kvoteras in här och där också. Vi har ju liksom... Men du, de här feminismen överhuvudtaget, har det någon annan grund tror du? Har det funnits för det där? Vad börjar det någonstans då? Ja, man kan ju faktiskt prova med att... Googla Kollontaj kanske? Kollontaj kan man kolla. Mm. Kan man göra. Mm. Marxistisk feminism kanske det har funnits någon gång i tiden. Ja, jag vet inte. Kan man inte de tidigaste kanske? Ja, men hur som haver så verkar det temat vara liksom på väg upp nu. Mm. Det finns det någon sån här... Det viskas om att Michelle Obama verkar kunna vara en pretendent i sammanhanget. Vad tror du? Ja, hon är ju bredaxlad. Ja, får man ju ge henne.
Det är lite Chewbacca-stuk där nästan. Det var fan inte hyggligt, men det var roligt. Ja, det är ganska bra. Ja. Diskret. Verkligen. Ja. Ja, nej, vi får se. Det, alltså, det ligger nej, mycket i pipen. Nej, snudd på, jag håller med. Håller med. Ja. Det ligger mycket i pipen. Ja. Ja, det är som sagt inte så roligt att heta Jenny Norberg i de här sammanhangen. Och nej. Ja, man håller på och sprattlar och man, ja, det är liksom, det är vanföreställningar rakt av hos ryssarna. Ja. De är helt frisläppta från verkligheten och ja, helt otroligt. Det vill säga vanföreställningar med drag av extrem narcissism. Då en ledare tror sig vara utvald för ett uppdrag och är beredd att gå precis hur långt som helst. Och då finns det inte ens någon överskadlig spelplan till att börja med. Men just det svaret som alla diplomater hela tiden önskar sig, hur det står till i huvudet på Putin, det går inte att få. Jag tyckte så hade inte Expressen det en dag. Wolfgang också. Ja, men det var ju någon som skrev det att de hade tillgång till Putins huvud. Ja, men det var de visste ju att det var tankar. Och en sak är jag faktiskt liksom helt förvånad över, alla de här empatiska människorna. Varför säger de inte bara vad Putin känner? De får ju se mycket bilder som helst. Ja. Bara säg vad han känner då. Alla som är empatiska nu. Nu är det läge känner, för empaterna. Nu är det läge att liksom manna upp här alltså. Tala nu om vad Putin känner inför det här. Margot var inte så pigg på det. Margot var inte. Hon sa ju någonting om iskalla ögon. Hon sa ju något annat. Ja, vi kommer att det också tror jag. För det har med. Men hon sa ju också liksom, hon har ju träffat Putin då. Annars hade hon kunnat veta att ögonen var så iskalla. Ja. Och hennes kontenta var ju också att han var väldigt påläst. Och kunde allt om sakfrågorna. Ja, skulle det vara dåligt på något sätt eller? Ja. Han ville inte alls se på det med några känslovinklar liksom. Ja, och det svenska folket kommer ihåg liksom det att om hon sa att han har kalla ögon. Ja. Hon sa också att han var jävligt saklig och kunde allt om sakfrågan. Men ja. Ska vi gissa lite på att Michelle Obama kommer in i bilden på något sätt i alla fall. Inom kort. Och ja, och det här har att göra med tyngdpunktsförskjutningen i genusdebatten inom idrottsvärlden då. Och det med anledning av att då Jens Saki vägrar att svara på frågor angående Hunter Bidens laptop from hell alltså. Ja, det verkar sitta ihop det här ganska tydligt skulle man väl kunna säga. Det blir allt snävare. Ja, eller hur? Ja, precis. Så kan man säga, ja. Definitivt. Ja, ryska eliten, ja, jag vet inte. Alltså, här får man nästan läsa innantill bara och sen får man försöka hålla masken alltså. Ja, det är sabba, ja, precis. Ja, det är göteborgsk maskhållning blir ju den är i ljuset av verkligheten någonting som behöver förbannat fin utvecklingspotential alltså. Ja, absolut. Det kan vara, eller hur? Ja. Exakt, alltså sarkasmer i Göteborg alltså. Därför de tycker det är så roligt, de är så dåliga på det. Ja, eliten i Ryssland bestående av högt uppsatta personer uppges av Ukrainas militära underrättelsetjänst. Hur heter den? De vet ingenting. Spaning, ingen aning, nästan på militärspråk alltså. Underrättelsetjänsten hur liksom. Men vad är det för jävla namn var liksom, den här blågul flagga liksom. Ja, du hör ju. Ja, de undrar då liksom, eller uppger av Ukrainas militärunderrättelsetjänst på Facebook då, där de har sin normala kommunikationskanal öppen liksom så här. Då smider man planer på att avsätta eller mörda Vladimir Putin, skriver den här hur-organisationen på Facebook då. Ja, det är jävla schysst att tala om det innan. Ja, får reda måste ju jämna ut, levla lite liksom. Nivellera heter det egentligen. Okay. Nivellera heter det. Ja, måste nivellera lite där alltså. I syfte att reparera Rysslands ekonomiska band till västvärlden. Det är dock inte mer än en månad sedan som Dagens Nyheter, Expressen och Svenska Dagbladet gick ut med att eliten är vän och skyddad av Putin i Ryssland. Har det bytt då alltså? De här som vill mörda honom har slutat vara skyddade. Har han blivit galen nu som Adolf Hitler? Eller vad? Eller, beats me. Vilket för övrigt reser frågan då. Blev Adolf Hitler galen? Eller vad var det egentligen som hände där på slutet? Det kan man också fråga sig. Ja, eller hur? Ja.
Men en sak vad gäller Hitler så där, så jag är hyfsat övertygad om att han gick nog och dog ändå. Och anledningen till det är faktiskt att de som låg bakom honom finansierade honom. Skulle inte ha någon jävla snacketolva på byn liksom. Det finns ju inte på en karta liksom. Det är så faktiskt. Det är liksom, nej men så ja. Mm. Så det behöver... jag kan väl säga så, hade jag legat bakom Hitler så hade jag sett till att han var död när det var slut. Det hade... Ja, det skulle liksom vara som det var. Det skulle vara en tyst syndabock, kort sagt. Han var som jord för att vila i fri, helt enkelt. Som Karl Gerhard skaldade en gång om Edvard den åttonde. Min sanja, så var det. Ja. När amerikanska CDC är under utredning för uppsåtlig vilseledning av allmänheten, alltså Folkhälsomyndigheten angående covid och tester och såna här grejer, då är det väl inte så bra? Det beror ju på lite. Är det en oberoende svensk utredning, då är det inte så bra. Nej. Så men vadå uppsåtlig vilseledning av allmänheten? Är inte det farligt att göra så? Innebär inte det en massa konsekvenser? Jo, på riktigt. Och det är väl nästan straffbart, antar jag. Det kan det nog vara faktiskt. Det borde vara det om det inte är det. Jag tror faktiskt också. Jag såg en artikel igår på när vi åkte upp hit där vi är nu då, så att dödligheten då efter vaccinet har börjat, det var väl Amerika i millenniumgenerationen då. Den hade fan ökat med 80-90%. Vi får se, det bubblar saker där också, för att se vad som kommer. Precis. Men de hade ju ändå vaccinen patenterade många år innan, va? Man kan väl tänka sig att om ryssarna hade span hela dagen, så att säga. Svårt att tro att de inte hade det liksom. Och, ja, sen 14 i vart fall, så säger de ju själva så en stund innan. Då. Kan ha varit slakt innan. En vecka innan kanske, eller två. Ja, men då vet du fan alltså, och det lär ju ha samarbete alltså, och så vidare. Det säger man ju nu öppet då i olika kanaler så här. Ja. Nej, Putin är där och i Ukraina, så han är där och rensar i den djupa staten. Rensar ut det här jävla träsket. Ja, och då skriker liksom västmedia, kan man säga, det är inte bara svensk medier. De skriker, åh, det går så dåligt och det här, de står still och här. Och det kanske kan vara så att de inte vill slå sönder hela jävla Ukraina, helt enkelt, för att människor ska kunna leva och bo där. Och man kan också säga så här, är det någon som hade jublat och slått klackarna i taket om Putin framförallt hade liksom gjort en parkeringsplats över Ukraina? Nivellerat? Ja, det är herr Joe Biden. Han hade blivit överlycklig. Ja, men de hade utplånat Ukraina från jorden, för det är som en skit där som kommer komma överallt och stänka åt alla håll och kanter. Ja. Men ryssarna gör inte det. Och då skriver en västmedia, åh, det går så dåligt för dem. Det går så dåligt för dem, så vi måste skicka en massa vapen till dem. Ja. Till Ukraina. För det, att det går så dåligt för ryssarna. Ja. Det var en logik som heter duga. Ryssarna har omringat de reguljära och paramilitära enheterna. Och svenska medier säger invasionen har stoppats. Okej. Okay. Ja. Frågan om där i mitten då, som är omringade. Va? Om de vill att de ska börja röra sig eller inte. Ja. Ja. Ja, men det är ju som det är liksom. Det är verkligen. Det är ju hans Sven Otto Littorin där, han ber en journalist om ursäkt, och jag vet inte vad man ska säga om det där. Kan man göra om man vill. Och det blir massa snack om de här marginalprodukterna, men det var inte så, utan de här minoritetsindelningarna, minoritetslagstiftningen som Sverige håller sig med. Och de liksom, det kommer ju anklagelser här på mot Littorin då, att det doftar lite rasbiologiskt tänkande liksom, och sådär. Det verkar som något ska bubbla upp. Men ändå, det är ju lite grann som det här med genusdebatten och de här damerna nu som finner sig förorättade när det kommer en stor basröstad donna i tvåmetersklassen där. Som, med penis. Ja, precis. Alltså. Ja. Jag vet inte exakt hur det går till när man blir en sån här minoritetsbefolkning. Alltså, hur gör man om man blir senare eller same eller jude? Jag vet inte heller faktiskt hur det går till så. Ja, men alltså, verkar inte det liksom, inte det någon form av tankemässig konstruktion där? Ja, men det räcker att tänka att man är det då.
Ja, teoretiskt. Alltså, men, ja, visst. Absolut. Okay, hur många gånger kan man växla per dag? Svårt att säga. 8 har jag hört. Ja, det är ganska mycket. Ja, det är en i timmen på arbetstimmen. Ja, du tänker så, ja. Ja, visst. Ja, det är visst. Och så är 8 nog ett tecken för oändligheten också. Ja, just det. Ja, och så finns det bara 7 veckodagar, alltså inte 8. Nej, det. Ja, det är liksom lite numerologiskt. Ja, jag tänkte ju så här, fick du in lite numerologi också. Det här är ett fantastiskt mysigt. Då kan vi skita i moderna krigskonferenter. Det kan vi göra faktiskt. Eller så drar vi den numerologin. 5-15-80. Ja, den moderna krigets numerologi. Ja. Det var du som bara med numerologi. Ja, okej. Ja, absolut. Österrikes regering har beslutat att återinföra munskyddskraven inomhus. Detta på grund av att fallen med covid-19 i landet har börjat stiga. Jag vet inte exakt vad jag ska säga. Jag undrar om det många svenskar här nere, eller för det verkar det trögt. Ja, men alltså att de köpte in sig på det här Hitler-projektet, måste man ju acceptera att de gjorde det. Och även om man till stora delar idag, ur dagens perspektiv, har väldigt svårt att förstå hur det gick till. Liksom. Ja, det tror jag. Så. Men visst, det var brevduvor och skit. Alltså. Jo, alltså ändå sätt att förstå att det är klart, det är ju att förstå också att informationsrörligheten var ju som den var på den tiden. Ja men så, visst. Men nu måste man tydligen då föregå med tydliga optiska hyfsat bilder. Alltså. Men det är tydligt ju. Ja. Mm. Faktiskt. Tycker jag. Ja. Jag vet inte fan vad man ska säga. Nej, det är ju att vi bläddrar bara förbi det. Alltså det är Österrikes problem, det får de fan liksom. Ja, men det är ju något så in i helvete dumt liksom. Ja. Menar de på allvar att Österrikes befolkning fortfarande inte har fattat att munbröjer, det är inte bra för någonting, alltså det är farligt bara. Eller så, nu har de förstått så mycket så det här är sista. Ja, men man måste väl fan ändå, det får ju finnas gränser. Alltså. Ja, det tycker man. Om det nu är så här, att det redovisas i internationell press, att det amerikanska hälsodepartementet börjar utreda för vilseledning. Eller rättare sig tvärtom så att säga. Det amerikanska justitiedepartementet kan jag säga, börjar utreda hälsodepartementets roll i vilseledning här, där ingår då den här frågan om munskyddens vara och inte vara i det här, och det är liksom klarlagt att då man gör så här i Österrike, det uttrycker ju något oroväckande alltså. Ja. Det är ju som en mental disposition som liknar ett litet blågult land i Skandinavien då. Ja, det är helt smakalöst det alltså. Ja, men eller hur? Ja. Man kan väl säga att om inte österrikarna går ut nu och bara vrålar rätt ut den där, men då är det jävligt svenskt alltså. Ja. Vi får hoppas de gör det på det här nu. Så. Ja, jag vet inte. Det verkar helt fantastiskt alltså. Det är helt fantastiskt. De hade ju förresten en politiker där. Någon sån här, vad fan hette han nu då? Men han var rätt bra alltså. Man börjar ju någonstans långt ut i höger terrängen där då så där. Men sen så vet jag inte, alltså, så nyktrar han väl till och, liksom, och sen var det så varit någon bilolycka och så efteråt försökte man kladda på något jävla rykte om homosexualitet och vad det var, så det var mycket sån här brunsmetning eller skitsmetning på det där alltså, men han vart rätt bra där och då tog det slut alltså. Visst, det han var ju österrikare där, det kommer jag ihåg alltså. Men sen vet jag inte vad anledningen till att man nu bör känna att man måste, några måste ju fatta att något om han kom fram. Ja, man så, tycker så är det ju så. Ja, visst, absolut. Och det är inte de här AFS-varianterna, de fattar sådär lagom mycket alltså. De tycker ju att globalister är ganska trevliga ändå alltså. Och ja, jag vet inte, det där är konstigt som fan alltså. Ja. Det är ju lite svårt att veta exakt, bedöma folksjälar på det sättet. I Sverige är det i alla fall jävligt enkelt att bedöma på det viset. Det är tämligen enahanda vara. Mm. Så att säga, dispositionen varierar inte i någon stor oändlighet. Nej, lite pytteliten oändlighet. Ja. Det måste bara bli dummare, kommenterar någon. Ja, det måste det kanske bli, ja. Ja, vi har ju en tillnyktring på gång alltså. Och det är ju trevligt. Faktiskt, ja. Och vi har flottbesök också.
Ja, det har vi. Det har vi haft det också. Och förresten ska vi tacka Karlstad Skattkärr för senaste igår, föreläsningen igår. Ja, precis. Och det är så här i NATO-tiden. Första NATO-mötet då, va? Ja, visst. Det, ja, första låg i Karlstad, har jag för mig. Ja. Mm. Så kan det gå. Ja, så kan det vara, ja. Precis. Där har du börjat räkna ut frågan om. Ja, kanske nog. Jag vet inte. Det är visserligen så jag vill ha föreläsningarna, men ja, nu passar det sig så i alla fall. Det var tur, ja. Helt enkelt. Det är när omständigheter... Det var synkronicitet. Ja, men eller hur? Och så sitter jag och sparkar på sladden. Jag kan bara se när jävla ljussättningen kommer faran där över oss. Nej, vill vi inte. Jag har inte studion nu. Nej. Nej, faktiskt. 13 NATO-fartyg till Frihamnen. Och det verkar ju vara liksom någonting i görningen här nu. Ja, och där ligger ju redan. Det kommer ju en jagare, heter de, va? Ja. Häromdagen. Ja, det är Burke-klass då. En mycket förnämlig teknologisk skapelse. Ja, mycket framgångsrik inom den elektroniska krigföringen, ska man kunna säga. Navigationssystemen går lite utanför om man har handelsflottan, Conny, eller hur? Så är det. Ja, där får man inte köra på varandra på det sättet. Får man inte. Men här gör de ändå. Och ändå hette den jävla jagaren, det var just jagaren John McCain. John McCain. Som fick in en tankbåt i sidan. Ja. Det måste vara enda gången i världshistorien. Ja, ja, det tror jag. Den enda gången en någorlunda liknande grej var, det var ju någonstans där 1911, tror jag, va? Någonstans där. 1911-12. Ja, där, jag tror det var en liten kryssare som hette Hawk, va? Hök. Som seglade in i sidan på en stor båt. Mm. Alltså, krökte hjärtstocken, alltså. Eller kölstocken, ska jag säga. Mm. Hjärtstocken, den rodde sitt. Mm. Vet du det? Nej, faktiskt inte. Du ser det. Jag jobbade aldrig så långt ner i båten. Det var bara de handikappade och lyttade. Och sånt som de fick gå. Vi som var liksom i perfekt fysisk kondition, vi fick jobba på däck. Så var det. Alla som hade lite... Ja, handikapp, så de fick jobba i maskin eller i byssan. Var du på Margaron? Det var där också. Ja. Du körde den där Margaron, körde den flytande margarin någon gång? Ja, tänkte, visst. Det gjorde den. Ja. Eller var det inte så? Alltså. Ja, visst. Det är fan vad så. Alltså. Ja, visst. Det var ju helt typiskt Göteborgs grej liksom. Ja, de är ju från västkusten. Så hade de en annan båt som heter Margot och sen hade de Margit. Också. Och det var ju för att de körde då kanske inte flyttade margarin så, men däremot livsmedel då. Ja, sojolja, rapsolja, fiskolja. Var det svenska tullkriminalens värsta motståndare, den båten? Nej, det tror jag faktiskt, inte. Men det finns lite historier om tullen och margarinbesättningen när de gör det. Men det känns lite dra. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Mm. Även i de isländska sagorna nämns esterna som vikingar från Estland, ja. Mm. Och i livländska rimkrönikan från 1200-talet berättas att invånarna på den estländska ön Ösel inte fruktade någon eftersom de hade fartyg med vilka de kuvade omgivande länder genom att plundra både kristna och hedningar. Vi måste... Men alla lika. Ja, precis. Alltså. Det var någon is... Jag vet inte liksom hur man ska säga. Jag tror vi brukar säga att det handlar inte så mycket om ismen här. Alltså, det handlar mer om enskild nyttomaximering. Mm. Det verkar lite grann som att de här vikingalirarna som har blivit utsuddade ur historien där, som dessutom inte fanns alls i Norrland. Ja. Det verkar som att de led lite av det syndromet som vi beskriver ofta. Att det handlar om egen nytta och mindre om ismer, man. De verkar ju hyfsat materiellt inriktade. Alltså. Ja, men, och det är väl det som är själva prylen. Att är man materiellt inriktad så är det ju väldigt sällan man tror på, jag ska säga, livet efter detta. Man strävar ju inte liksom riktigt dit. Alltså. Då hade ju alla tagit liv av sig bara. Ja. Så det är ju för dig bra att man inte gör det. Mm, visst, men annars så vet jag inte liksom... Det verkar ju på något vis alltid som att det är lite som legoknäkteri i största allmänhet. Mm. Och tjänar man på det så kan man göra vad som helst. Liksom. Mm. Och ja, blir det kostsamt då vill man inte göra något mycket alls. Då. Mm. Ja, på 1800-talet välde den nationalromantiska rörelsen in över Europa. Konstnärer och intellektuella började leta i olika folkslags tidiga historia för att hitta de specifika egenskaperna som antogs ha format nationens särdrag. I Skandinavien var det många som fastnade för vikingen som utforskar världen i sitt långskepp och besegrar några av Europas starkaste folkslag. Alltså.
Ja, för att ge styrka åt befolkningen konstruerade man vikingatiden som en historisk period och vikingen som ett begrepp som kom att bli tätt förknippat med det starka skandinaviska folket, förklarar historikern Kasper H. Andersen, som är expert på vikingarnas etnicitet och identitet. Det verkar ju precis som, var det inte något jävla krig där, samma tema på något vis i mitten typ 1863-64 där i Danmark mot Schleswig-Holstein, ja, eller såna grejer. Det var liksom samma, det här nationalromantiska, och danskarna hade ju en idé om att nu skulle de nita tysken för tid och evighet. Va? Och när det tyska artilleriet hörde av sig sedermera då, så blev det dålig stämning i de danska leden helt enkelt. Stämningen plattades till. Ja, det var rännskita i brallorna helt enkelt. Sådär. Och sen målde de ju på rätt länge också. Sådär. Ja, men och man försökte sådana grejer som att man skulle offra från allt från halva till hela armén för att visa att danskarna inte var mesiga. Ja. Liksom. Ja. Det blev lite snett det där. Ja. Och då hade man väl sådana här ideal då. Barska typer som, jag vet inte. Nej, ja. Egentligen verkar det mest vara illistiga jävla giribukar som seglar runt på det här viset. Ja, visst. Absolut. Och plundra och bedrog. Ja, absolut. Ja, det var lite tråkigt. Det verkar tråkigt. Sen, det är en lite rolig avslutning faktiskt på artikeln här. Det handlar om en... Ja, det var någon forskare som heter Eske Willerslev. Ja. En stor DNA-kartläggning då av flera hundra skelett då från olika vikingagravar runt om i Europa. Och studien visar alltså att vikingar inte alls var någon homogent etnisk välavgränsad folk, utan en sammansatt grupp av flera olika etniciteter. Och det här med etnicitet, här har vi ett sånt där ord igen. Det är också så här, det står anser i definitionen. Ja, alltså etnicitet. Någon anser att. Ja, någon, en känsla av tillhörighet. Med en viss grupp människor. Ja. Då är du etnisk, den gruppen liksom. Så, ja. Och så känner man inte att man tillhör det. Så är man inte det längre. Då är man inte det längre. Nej. Då slutar man det. Ja. Så när alla beter sig som idioter så här, då är man inte tillhörig det längre. Nej, ja, men känner du liksom bara inte en samhörighet med idioterna, då är du ingen etnisk idiot. Nej, det där är konstigt. Det där är språkvård. Ja. Så den banbrytande DNA-forskningen utgör ännu ett bevis för att vikingen var mer bara en blåögd krigare med rötter i Skandinavien. Det verkar ju mest vara att det var liksom en allmän rövare och sådär. Ja. Pirater. Va? Pirater helt enkelt. Ja. Det är med det alltså. Man drog i vikingen alltså. Man drog i viking. Ja, vikingarna var en sällsam kombination av krigare, pirater och handelsmän. Deras livsstil präglade kulturen inte bara i Skandinavien utan även i varierande grad i Finland, Estland och Lettland från omkring 800. Vad fan tog historieböckerna vägen? De försvann i nationalromantiken. Ja, det verkar lite så. Det var ju liksom där 1800 kallt eller 1800 mitten och så vidare. Då var det ju mycket ostindiska kompanier. Kan de haft något mer att göra? De kanske tyckte att kulturutveckling var en grej som man skulle ta fasta på. Ja, så kan det vara. De var ju, ja, det var... Eller befolkningsstyrning eller befolkningskontroll kanske de menade. Ja, de var ju kulturellt intresserade folk som var inblandade där. Liksom. Det översattes ju gamla grekiska berättelser. Ja, men det är ju så konstigt. Jättekonstigt. Ja, ja, fan också hur det där låg till egentligen. Vem kan veta, vem kan veta? Ja, det hörrör. Ja, historien kan återigen bevisa att den som narrar andra så småningom kommer att göra sig själv narr. Självbedrägliga knarkare. Och det här med narr, det är ett gammalt ord som bara försvann. Tänk hur många människor som hickar till. Och om man säger narrativ, för det är ett svårt ord. Ja. Och ändå har jag ett ord som alla känner igen. Nu narras du allt. Ja. Men det går inte, på något vis har det blivit någon vägg däremellan. Och jag vet, för ett tag, det är ganska länge sedan nu, inte evigt, men ganska länge sedan. Då hade ju Lena Melin en artikel i Aftonbladet om hur hon bara avskydde ordet narrativ. Ja. För det var ju så von oben var man då. Ja, man använde fina ord som inte... Den enkla massan förstod liksom. Och det tyckte hon inte var bra. Det skulle kunna vara så att narrativ
i sig faktiskt beskriver precis vad det är. Det är ju en tanke. Som ja, inte är så ungefär som substantiv liksom, som mera med sak då så där och ja. Och subjekt och så alltså narrativ alltså. Jaha. Ja, det är klart att Lena ligger på då alltså. Det får man ju fatta. Ja, ja, hon har ju en del. Hon vill ju inte bli narrad eller narras förmodligen. Nej, nej, fan. Hon är ju journalist. Av ädelt klassiskt svensk märke. Det är ungefär som inte var kommunist. Ja. Ja. Mm. Det här USA väntas folkmordsanklaga Myanmar. Ja, oh, eller ja, no, oh, visst. Mm. Och de gjorde det faktiskt också. De har gjort det nu. De har liksom erkänt att i Myanmar, där håller de på med folkmord mot de här rohingyerna. Ja. Mm. Och det, om man gör en sån rättslig grej nu, då känns det ju som liksom att eftersom det inte är massmord då det handlar om, utan folkmord då, då skulle man kunna nästan förvänta sig att den här själva definitionen på ett folk är en fråga som någonstans, och då måste man nästan tänka sig att resan eller frågan kan resas då om hur man har då definierat det här folket egentligen. Vad börjar och vad slutar någonstans? Ja, absolut. Och då kommer etniciteten. Då kommer man nog förmodligen komma fram till att det finns ingen början och det finns inget slut på ett folk. Ja, det hoppas jag verkligen. För kommer man inte fram till det, så har man kommit fram till något som är fel. Men då undrar ju vem av ordningarna som skapar den här lagstiftningen. Var han svensk eller var det därför det blev sådär? Eller hur fan menar han? Var han inte svensk kan vi nog utgå ifrån att det var en svensk som viskade urat på han i alla fall. Ja, men eller hur? Ja. Det där är konstigt. Alltså, jag oerhört. Jag blir osäker på det. Ja, alltså. Nej, det förstår vem som tryckte på. Ja, vad ska vi säga? USA bestämt sig för att anklaga Myanmars militär för handlingarna som begicks mot folkgruppen rohingyer. Och det betraktas som folkmord då, uppger. Och det här begreppet folkmord är naturligtvis ett begrepp som, ja, vi kan väl tippa lite insinuant i alla fall på att det kommer nog bli utsatt för viss granskning. Och den här typen av rättsliga begivenheter, det kommer strax ha gjort sitt. Det där är ju liksom för trögfattarföreningen att gå på nu. Det är valsat på sista versen nu liksom. Hundratusentals rohingyer har tvingats på flykt sedan 2017 när Myanmars militär inledde en våldsam insats i Rakhine. Utrikesminister Antony Blinken väntas meddela beskedet på måndagen idag, alltså, vilket kan leda till att pressen på den myanmarska militärjuntan ökar. Och frågan är om det är det som händer eller om det är något annat med det här valfusket som visar någonting med de här röstningsmaskinerna. Och kan det vara sådana saker också, tror du? Ja, det tror jag. Sen frågar vad tror så. Du menar att det var en ledande fråga? Ja. Det var det inte. Jo, det var det. Ja, kanske det bestämmer jag. Ja, precis. Ja, jag vet inte i det här. Det är väl som det är med jämtsaker. Ja. Hon har ju fått sina tillgångar frysta också. Ja, hon fick det också. Ja. Jag ser det. Kanske tillgångar som Skatteverket i USA inte ens visste om. Ja, och kanske skulle hon ha meddelat då med den här farahistorien då att hon var agent för ett annat land alltså i de här sammanhangen. Och möjligen har hon inte gjort det då. Nej. Det innebär att då sitter hon ju där då liksom, på både skattemyndighetsproblemen och vissa andra problem då som gäller den amerikanska staten. Och då kanske jag är inte säker på att hennes opinionsbildningsinsatser kommer verka till hennes fromma. Nej, men så är det då. Jag skulle säga, om då nu det här justitiedepartementet undersöker hälsodepartementet för vilseledning. Är det helt galet att tro att någon på det där jobbet skulle liksom komma på, fan inte den där Jens Saki, har inte hon svamlat lite också? Tror du inte det? Någon kanske. Ja, det verkar nästan så. Det verkar kunna ligga lite så. Och då skulle man ju kunna säga, i hennes fall så skulle man ju nästan kunna misstänka att det skulle ju kunna bli en liksom ganska rejäl kasse med grejer som kommer upp. För grejen, hon är ju inte ny i gamet om man säger som så. Hon var med för.
Ja, hon var ingen nybörjare på viset. Nej. Man kan väl utgå från, det är väl för att hon var med förr som hon är med idag. Ja, så men lite så kan man uttrycka det. Ja, precis alltså. Det kan man nog göra. Det har varit i säcken när det kommer på sig. Ja, precis. Och innan det kom en sex, vet du fan, det var ett paket. Alltså. Och det är inte säkert att Jen alltid har varit så här skitseriös i de här frågorna. Alltså. Nej, det är inte alls säkert. Nej, det är ju faktiskt inte det. Mm. Det skulle kunna vara så att hon har varit lite lättfotad i olika moraliska sammanhang. Ja, säger vi. Ja. Du, de här också. Nya bieffekter från covid-vaccinen. Mm. Jag tror vi skiter i det här. Ja, det gör vi väl. För det kommer. Ja, det kommer sånt där. Vad det nu är för någonting. Men det är alltså någonting som har hållit på längre där. Och som sagt, det är en oerhörd risk för de militärer som låter det här gå fritt alltså. Brottsprovokationer i alla ära, men trots allt så är det den konstitutionella uppgiften för militären att skydda befolkningen. Så att hålla på med brottsprovokationer i andra änden, det är ju så att säga underordnat i det alltså. Men med det sagt så... Man kan inte låta folk, eller provocera folk att utföra då ett folkmord. Nej. Ja, bara för att kunna sätta dit dem. Det är övergränsen. När man har ansvaret för att skydda befolkningen, det går ju liksom inte ihop. Om man så säger, haha, nu åkte ni allt dit, ja, men befolkningen är ju borta och det var er uppgift att förhindra. Idiot liksom. Ja, men det är ju som det är. Liksom. Ja, det är som det är. Men det är väl det, den nya, alltså, den här covid-idiotin då, det har ju sagt, står det runt den 20:e här, så att och nu kan det komma någon ny variant. Och här, men den nya varianten som kommer, det är nog sådana här saker troligtvis. Va? Det finns inget momentum för att få igång. Nej. De har liksom nu kommer konsekvenserna. De har inte den handlingsfriheten kvar överhuvudtaget längre. Utan det är kort sagt som man har börjat ana i amerikanska alternativ medier då, att de jobbar ihop alltså, och Putin rensar Ukraina på den djupa staten och det här kommer spilla över in i västvärlden rejält alltså, och som någon okänd har sagt då, det kommer komma in en våg i Sverige utifrån då, och det så utom har vi då näsvist och uppkäftigt sagt att det kommer komma från Ukraina då i det här, och inte till någon liten del genom det amerikanska valet kommer spela en roll här, och där är det fortfarande så att vi har den här NATO-frågan som ligger, och kommer vi tillbaka till också. Jo, så är det. Ja, det där är, och det här med passen, det är ju lite speciellt alltså. Det. Ja, då kan inte de som kommer hit få någon pass då alltså. Mm. Det är ju en sak. Det blir sitt snabba medborgarskap, får de ingen pass i alla fall då. Ja. Det är ju lite konstigt kanske. Jaha. Zelensky bad Israel om hjälp. Dags att välja helt enkelt. Ja, och det är tjusigt. Alltså. Ja, det kan man säga. Det är tjusigt. Ja. Det är faktiskt... Har man sån udda humor som jag har, så är det humor på hög nivå det här faktiskt. Jag tycker, ja, det är för jävla roligt. Du kanske ska förtydliga då, för inte alla som har din humor, om man säger så. Nej, så är det. Och tur är väl det håller du med. Det håller du inga problem. Ja, precis. Alltså. Ja. Jaha, dags att välja. Ja, jag vet inte riktigt hur man ska se på det där, men ja. Ukraina valde att rädda judar för 80 år sedan. Nu är det dags för Israel att göra sitt val, säger Zelensky, enligt AFP alltså. Ja, Israel har varken skickat någon hjälp till Ukraina eller infört några sanktioner mot Ryssland. Israels premiärminister Naftali Bennett hävdar att han kan medla mellan Ryssland och Ukraina då landet är neutralt i frågan. Och sen har han ju sagt till då Zelensky att han ska ge sig helt enkelt. Mm. Zelensky har ju varit för övrigt ganska så demokratisk de sista dagarna. Ja, absolut. Han gjorde en storartad insats för demokratin häromdagen. Liksom. Han förbjöd 11 oppositionspartier för Russian collusion. Alltså, det var hur vi har hört det någon annanstans. Ja, alltså. Det ringer någonstans där bort. Men Zelensky är helt fantastisk. Jag med det. Ja, det hade blivit underbart att se Israel stödja Ukraina på något sätt när de har Azov-bataljonen. Ja. Hur jävla hjärndött måste det bli innan folk liksom
Ja, det är ju frågan. Alltså nu är det på en nivå som sagt, för i matchen humor jag har, så kan jag garva åt det, men det är så jävla dumt. Ja, men det kan man väl säga. Man får fan vara en son av en jöns eller någonting för att tro på den officiella skiten. Kina skickar i alla fall inga vapen nu, men utesluter ingenting då när det gäller stöd till Ryssland. Varför skulle de göra det? Ja, jag vet inte. Ja. Man ska inte utesluta massa saker. Nej, inte i onödan. Nej, inte, exakt. Mm. Inte onödan. Och ja, jag vet inte. Det är ju lite sådär halvlöjligt nu, skulle man kunna säga, i de här sammanhangen. Ja, svårt att... Och, vi har lagt upp det här bildspelet också som kör på, finns på nätet nu alltså. Det vi åker runt och föreläser på, ja. Det finns för nedladdning nu då. Ja, precis. Så. Jaha. Och... vad ska vi säga, det här med den där vet jag inte om vi behöver ta upp så mycket mer. Det här med USA:s hegemoni alltså. Mm. Ja, den är liksom lite döende den där. Det kallar man lugnt så här, ja, absolut. Ja. Och frågan är ju också då, är det verkligen USA:s hegemoni? Ja, eller är det den djupa statens hegemoni? Mm. Det här, vi brukar ju raljera lite kring Armstrong ekonomiskt där och den här, ja, Mike Armstrong är Martin Armstrong, jag kommer inte ihåg det. Ja, men skitsamma, en börjar i alla fall. Och ja, vad ska man säga, dels är han filosofisk materialist. Absolut. Och det blir snett så in i helvete. Han är en stor guldbeundrare och tror att det skulle lösa någonting. Ja, typ att räntekostnaderna bara skulle försvinna någonstans. Mm. Bara man införde guld som bas till det här. Och ja, överhuvudtaget alltså, det här med djupa statens existens överhuvudtaget. Ja, det vet alla om, jag vet inte om man... Och då undrar man ju då liksom, som vi återkommande säger, vad fan gör man så där för? Mm. Vad är liksom själva tanken och syftet bakom och sånt? Det sådär förhållningssättet. Mm. Det måste man alltid fråga sig liksom när man... Ja, när man ser vad folk säger och uttrycker så måste man... Det är alltid en bra fråga, varför gör de så? Ja. Och jag menar, då är jag... Förstår de inte bättre, så kan det vara. Ja, men så kan det vara. Så kan det alltid, vara. Men om de faktiskt förstår bättre, då blir frågan ännu mer aktuellt. Ja. Om de förstår bättre, vad fan säger de så för då? Men det är ju svårt att veta om de vet bättre också, i och med att de inte uttrycker det i så fall. Va? Nej, så. Men där får man göra någon form av rimlighetskalkyl. Ja, visst, det får ju bli så. Är det trovärdigt att de har kommit så här långt och är helt järndö i varenda möjligt sammanhang alltså? Mm. Och det givna svaret för svensken är då naturligtvis ja. Ja, ja, jo, jo. Så är det. Ja. Alla andra är dumma om man är svensk. Ja, är precis det. Alltså. Mm. Ja. Men man kanske ska sluta vara så himla svensk och börja tänka lite andra barn. Ja. Men han skriver i alla fall så här nu. Hegemoni är källan till ondska och kaos, medan den gemensamma säkerheten är det enda korrekta alternativet för att undvika och avsluta kriser. Oavsett om det är Europa eller Asien, så är skälen till säkerheten detsamma. Säkerhet kan inte åtnjutas exklusivt, utan bara delas. Det är inget nollsummespel, utan win-win-samarbete. Och ja, historien kan återigen bevisa att den som gör andra narr så småningom kommer att göra sig själv narr. Därför gjorde jag det här med att narras, va? Och det är just med bäring på den här Martin Armstrong som faktiskt inte har fattat så där jävla mycket, verkar det som. Men nu börjar han ändå komma åt det hållet, och det är möjligtvis att han har spelat teater hela tiden, och det passar inte liksom att säga så här att vi måste verka för allmännytta, alltså det måste vara någonting som gynnar alla, annars är det någonting som inte gynnar alla, då gynnar det enskilda, och det är inte särskilt lyckat. Nej, i längden blir det ju. Ja, men ett land som håller sig med minoritetslagstiftning säger ju då att det här är ju exkluderingsmäcka. Det är ju vad det är. Ja, visst. Ja. Det blir ju liksom inte värre. Institutionalisera särbehandling. Vad är det för jävla dumheter? Mm. Och sen har diskrimineringsombudsman uppe på det. Ja, men det tror fan. Ja. Och som sagt, ryska eliten planerar att avsätta eller mörda Putin alltså. Och förgiftning, plötslig sjukdom eller någon annan tillfällighet är inte uteslutet, skriver man här då. Och det kommer alltså från hur?
Ja. Det vill säga en kranska underrättelsetjänsten. Uppgifterna har inte bekräftats av oberoende källor. De skriver inte någonting om hur här, men det gör man ju i andra. Jo, det gör de visst också. Ja. Alexander Botnikov, chef för den ryska federala säkerhetstjänsten FSB, pekas av hur ut som en möjlig efterträdare till Putin alltså. Mm. Ja, som sagt. Ja, de får leva på hoppet. Ja, men så då. Det är väl så. Det är väl då, ungefär, ja. Faktiskt. Mm. Ja, det är ju lite sådär halvtråkigt helt enkelt. Mm. Ja. Ja, vad ska vi säga mer om den här? Att svenska miljardärer äger lika mycket som ryska oligarker. Vad konstigt. Nej, men, ja, då är det alltså inte hur mycket man äger som avgör om man är miljardär eller oligark då. Vad är skillnaden på miljardärer och oligarker? Och... Nej, jag vet inte det. Ja. Ja. Men är de inte allihop hyfsat jävla egennyttiga? Ja, då skriver det så här och faller om ni då att det ultrarika i Ryssland, de så kallade oligarkerna, har utgjort en extremt stor andel av Rysslands förmögenhet. Som andel av Rysslands BNP har oligarkerna uppskattade tillgångar motsvarade över en femtedel. Men det som överraskar är svenska miljardärer, häpnadsväckande. Ja, tappat men fortfarande störst andel. Efter invasionen av Ukraina med efterföljande valuta och börsfall och sanktioner av oligarkernas förmögenheter minskar rejält då. Det har ju också varit västvärldens ambition, men fortfarande är andelen av landets BNP 15% högst i världen. En intressant jämförelse är med Sverige som ligger tvåa på listan. Det svenska miljardärer motsvarar också nästan 15%. Men de där oligarkerna har ju något som man anser då har plundrat det forna Sovjetunionen. Ja, visst. Men det har de inte behövt göra här. Nej, tydligen inte. Inte på det sättet i alla fall. Nej, det verkar ju helt uppenbart. Och då är det bästa av allting, det är väl då att om man säger som så här, men kompositionen är helt annorlunda jämfört med Ryssland. De svenska miljardärerna är familjerna Rausing, Persson, Bennett, Schörling och Douglas, Lundberg med flera som representerar det ultrarika. Nej, just det. Ingen Wallenberg. Nej. Det är ju det där med artiklar liksom, så det är inte så mycket vad som står, det är vad som inte står. Nej. Det är genomgående entreprenörer som startat och drivit framgångsrika företag. Jaha. Ja. Kumpansektorn dominerar i Ryssland. Ja. Skillnaden mot oligarkerna är milsvid enligt den ansedda brittiska tidningen The Economist. Emanerar cirka 85% av oligarkernas förmögenhet från kumpansektorn. Det är enligt tidningen verksamhet där politiken och näringslivet samarbetar i symbios för att dela på vinster och förmåner. Oligarkerna tog över statliga företag i samband med privatiseringen för 30 år sedan. Alltså, nystartade företag är det ont om, men däremot gott om lyxiga jakter då. Alltså. Och en annan parallell som kan dras till Rysslands bundsförvant Kina, där de gör det ultrarika vara 57% eller 5,7% av landets BNP. Men Kina är som Sverige. Där är det framgångsrika entreprenörer som blivit ultrarika. Det är ju sådana här teknikentreprenörer då. Finns några sådana? Nasdaq noterar det helt enkelt. Ja, precis. Näst rikaste i Kina är Zhang Yiming som startade och driver då, äger mediasuccén TikTok. Ja. Det är inte det speciellt det där. Det tycker jag nog. Där nästan skulle man kunna tänka sig att Investor borde finnas med. Det är inte så långt bort i min tanke i alla fall. Men... Nej, men Jack Ma, Josef Tsai och de här. Alltså. Absolut. Men det kanske inte, jag vet inte faktiskt. Det är ju svårt att tänka sig TikTok utan en telekominfrastruktur. Jaha, och Ryssland anklagar Azov-bataljonen för att ligga bakom teaterattacken. Teaterattacken. Nej. Som sagt, vad man får vara hyfsat jävla svensk nu för att köpa in på medias berättelser om vad som händer borta i Ukraina.
Ja, och förbjuda det här 11 oppositionspartier, det är ju ganska demokratiskt. Ja, för fan, det är en oerhört demokratisk insats alltså. Det tycker jag fler. De har... Alltså demokratisk censur, det är den bästa censuren, helt klart. Demokratiskt bannande och demokratiskt, ja, det är det bästa. Ja. Bara det är demokratisk censur så. Ja, bra. Precis. Det är bara det ja, vad ska vi... Ja... Vi kan få ett afrikanskt Frankrike. Jag vet inte om jag hör. Nej, det känns inte som att... Jag orkar inte mer. Nej, nu får det vara lite mindre banal nivå helt enkelt. Mm. Ja, sådär. Faktiskt. Och ja, den svenska underrättelsetjänstmyndigheten FRA rapporterar allt mer intensivt till regeringen, Försvarsmakten och Säpo som till en följd av kriget i Ukraina, rapporterar Sveriges Radio Ekot. Ola Bilg, kommunikationschef på myndigheten, tror att det är viktigt för Sverige att ha en egen informationsinhämtning och inte tvingas vara beroende av andras information. Nu undrar vi om de här andra då, som är beroende av andras information. Vilka är det då, som inte har en egen då? Som är tvungna att lita på någon annan? Mm. Det där verkar ju jättefarligt för utrikesdepartementet. Absolut, om man inte... absolut. Så skulle jag vilja ha haft det om jag skött ett land. Liksom. Det hade jag fan inte innan. Ja. Så jag menar, de har ju rätt det så. Det är viktigt att ha sin egen informationsinhämtning. Det är det ju. Ja. Mm. Det kommer man typ från. Ja, det är speciellt det här. Jag vet inte. Men det är gott att de ökar intensiteten för att upptäcka hot. Vad fan har de sovit på jobbet innan? Nej, jag har ingen aning. Men däremot har jag en aning på tal om Investor då, och FRA. Mm. Så att Klarna Sebastian... Han är en entreprenör som har gått på Handelshögskolan i Stockholm. Ja, han helt är... imponerad är han inte. Nej, han är ju inte. Nej, det. Nej. Han säger saker i stil med att det är fan mer ekonomisk bildning att jobba på pizzerian och gå på Handels. Ja, visst. Ja. Och dessutom så här, ekonomi är ingen vetenskap. Det är ett hittepå, så här, han rätt att behöva, alltså orda, jag citerar, hittepå. Mm. Ja, så här, det tycker han om ekonomi. Så. Och han tycker då man lär sig mer. Genom att jobba med pizzeria eller någonting. Enda som var bra då med att gå på den här jävla Handelshögskolan, det var tydligen det att... Han fick träffa Jeffrey Epstein. Men så, ja. Nej, men ja, på sätt och vis. Kontaktnätet du får där då. Mm. Det får du inte på en pizzeria, är klart så. Så det är väl det handlar om helt enkelt. Där ska vissa lära känna andra och sen... Det är en riktig kartellbildningsinstans alltså. Så. Perfekt. Så. Förklädd som utbildning. Ja, och vi kommer ju naturligtvis ihåg vad Wallenberg sa om utbildning, juristutbildningar borta i baltländerna. Och här, ja. Mm. Ja, just det, är... det. Där har de fixat juridikutbildningarna. Ja, precis. De finansierar den så fint. Ja. För de var nämligen intresserade av att det där skulle sitta i ryggmärgen på folk. Ja. Tänka, ja, ska vi ta de här Israelpolarna då, Azov-bataljonen över alla, döda åt våra fiender. Mm. Ja, jag vet fan. Är inte det där lite intellektuellt uttjatat? Jo, men det är det ju naturligtvis, men det, alltså, det är ju bra att de finns nu då, för de har ju jättebra så här exponeringstider och nu ska de ju fram. Ja, men SVT, de vill inte skriva om dem överhuvudtaget. De hade i alla fall minst 3 artiklar för ett par dagar sedan. Och har försökt urskulda dem då naturligtvis att det här de finns, men de är inte så stora. De är så. Nej, men det är inte så jävla honkigt än. Mm. Men det är ju samma med Expo. Ja, Expo alltså blir ju tillfrågade. Mm. Finns det ingen nazist i Ukraina? Jo, så Expo, de finns. Mm. De har till och med politiskt, men vi skriver inget om dem. Nej. Alla andra nazister går att skriva om, men inte de i Ukraina. Vad fan kan det bero på? Mm. Pol. Ja. Bedrövligt alltså, riktigt jävla bedrövligt trist, alltså. Det är äckligt rent ut sagt. Ja, och det här är ju någonting som har dokumenterats under lång tid nu, så det här går ju inte att backa undan från henne. Det är ju rena skämtet. Mm. Hela skiten då. Ja. Och på tal om Handelshögskolan då, Rasmus då var en av Ghislaine Maxwells unga män alltså. Och det verkar ju lite grann som att det här sexhandelsträsket och hållagsbusiness-varianterna där. Ja, fast han var ju bara där passa under 3 månader. Så ja, men precis. Ja, precis. Han gjorde ingenting. Nej. Och fick betalt cash då varje dag svart naturligtvis. Aha, aha. Och som han sa då, i och med att han var där under de omständigheterna han var, så han såg inget om käften. Och sen på allt påstod att han märkte inget sätt. Så. Ja, nej. Men vi får läsa i det. Det kan vara upptakten till någonting.
Skulle kunna vara så. Kan det vara lite sassmanskt? Kan det vara lite sassmanskt, ja. Kan det vara. Ja. Och, ja, vad ska man säga? Det här projekt Sandman alltså. Mm. Ja. Ja. Ja, nej, alltså det sägs ju vara då en djupa staten plan på att 100 länder plus liksom samtidigt då ska dumpa dollarn för att skapa kaos och panik överallt hos människor så de får ännu mer kontroll då, va? Och ja. Visst, det kan väl ha varit tänkt så någon gång i tiden kanske. Men det kommer inte att bli det börjar bli lite så här, de flesta grejerna börjar bli lite rymdödlevarning på, och det, jag tycker det är klädsamt om man låter bli det, alltså, ja, det här, hålla på det där viset alltså, det leder ingenting till alltså. Och det är liksom ingen normalt tänkande individ som tror på sån skit längre. Nej, men alltså med det sagt så det är många svenskar i det här landet. Det kan vara bra kanske att känna till att det har funnits så här. Man måste inse också liksom att nej, det där är fel på nu. Det är skräckporr nu liksom om man inte delar det så här liksom att glöm det. Ja. Det är helt enkelt. Mm. Så det är bara. Ja... Och Oliver Stones, det här Ukraina on fire, den, ja, vad ska vi säga, det här med avsätta Janukovic och Victoria Nuland och så vidare och så vidare. Så det är ju... Vi pratade lite om det på föreläsningen. Ja, det gör vi. Nuland är med. Det är hon. Ja. Så, jag vet inte. Nej, det är ju inte heller, det är ju liksom inga men sen stora... det finns ju en journalist som heter Laura Logan som... Och det var det som var mest. Så hon var inbjuden till någon talkshowprogram eller något nyhetsprogram i Amerika där, så fick hon fram det och det går så dåligt för Ryssland nu och så. Och hon liksom bara nej, det köper jag inte alls, och så fick hon hållas länge och tala om det. Ja. Och sa det bra alltså. Men just det faktum att hon fick liksom, hon sa emot programledaren direkt och så bara fick hon flera minuter på sig att lägga ut sitt utan att han ens protestera, va. Ja. Det är verkligen exponeringstiden nu. Ja, CIA under Allen Dahl gav faktiskt immunitet då. Vi pratade en del om Allen Dahl på föreläsningen. Och det är ju de här som vi har pratat om under tidigare föreläsningarna, framväxten av militärindustriella komplexet och det moderna underrättelsetjänstkollektivet och så vidare. Och ja, han räddade alltså folk från att hamna i Nürnbergrättegångarna, och det här var ju gamla klassiska marker för honom att måla på och rädda folk undan det där, va? Och han hade ju inte så mycket val då sen de här tiderna med så att säga de här kommittéerna och mellankrigstiden där i Tyskland. Det var väl så att säga, och hans roll då som advokat eller ombud för de här kolonialväldesintressena i och med hans delägarskap på Sullivan Cromwell. Och det finns en lång historia av att USA och våra underrättelsetjänster finansierar och beväpnar nazister i Ukraina. Det är inte liksom nynazistiska grupper som växte upp. Det här är gamla historier. Alltså, Putin visste precis vad han gjorde när han invaderade Ukraina, förklarade Logan då. Och han åkte inte direkt till Kiev. Istället gick Ryssland till alla de här biolabben då, biokemlabben. Så vi ska inte tro på våra ledare. De ljög trots allt om corona. Logan rapporterar att USAs underrättelsetjänster har finansierat och beväpnat nazisterna i Ukraina under lång tid. Och ja, Israel är inte så jävla road av det där, alltså, av någon anledning. Och säger till Zelensky att tagga ner. Mm. Ja. Det ska man kanske tänka på. Mm. Ja, jag vet inte. Jo, det gör du. Jo, det gör jag. Ja. Måste ju vara lite sken. Lite falskt blygsamt. Blygsamhet. Ja. Jag vet inte om vi lägger så mycket mer energi på det. Vi säger ju samma sak. Ja, alltså det... Hela jävla tiden. Ja, alltså. Ja, visst. Ja, det rullar lite lutar. Och... Men cirklarna blir ju allt snävare här nu. Liksom. Ja. Och nu vill Nokia större än Ericsson i någon form av redovisat börsvärde. Ja, precis som det. Skulle spela någon som helst jävla roll för någonting. Nej, det är ju så. Liksom. Ja. Ja. Det är ju den här med ASO-bataljonen används i propagandasyfte, diskuterade vi bilen också. Mm. Ja. Det där är ju lite
man blir kallad för olika, olika saker. Alltså. Mm. Ja, det är ju en artikel då, alltså, där de skriver varför klagar Ryssland på Azov-bataljonen. Och därför är det ju så himla bra att kunna svartmåla sin fiende med nazistanklagelse. Mm. Och det är ju sant. Daniel Pohl, din jävla åsna. Ja, faktiskt. Lehmann lika så. Ja. Jävla ja. Truckskallar alltså. Fan vet jag. Ja, jag är ju glad att jag sitter i deras sits. Nej, det kan jag är jävligt glad. Burger King stänger inte sina restauranger i Ryssland. Ja, kanske det. Ja, de har alltid varit lite bättre i alla fall. Men, som sagt, ja, jag vet inte. Ja, Disneys medarbetare och pedofiler har vi tjatat om. Ja. Och det är liksom inte mycket att... Nej, alltså det borde ju inte överraska någon. Nej. Att du hittar pedofiler där det finns barnen. Va? Det, ja. Så är det. Det betyder ju också å andra sidan inte att alla som jobbar där är pedofiler. Så är det inte heller naturligtvis. Det. Mm. Men att det finns pedofiler på ställen där barn... Du, det här med DNA alltså. Så Storsvarte Petter i våra rättssalar. Mm. Det där med att DNA kan variera. Ja, och då kommer vi in på den lilla grejen med gensaxen. Vad händer då med DNA om man... tar sånt som förändrar DNA. Mm. Vad händer då? Ja, men då kan man ju gå dödsmörda någon och sen när man tror fan jag lämnar lite DNA efter och så bara skjuter man i sig något som ändrar på DNA. Ja. Vilken luring. Det verkar vara lite konstigt det där. Jävla skönt. Men vi höll ju oss dessutom med ett så här halv-DNA-register, va? Så att säga, någon liten slask där på statskriminaltekniska laboratoriet. Ja, just det. Mm. Var det. Ja, det var konstigt. Jätte. Man liksom räknade med att man kunde få förfinade metoder senare. Mm. Eller kanske att man snarare då hade inte använt det man hade fullt ut redan nu. Ja, i alla fall inte offentligt. Mm. Så kan det ju gå, jag vet inte. Saudiarabien kan skrota dollarn i oljeavtal. Ja, det är ju ingen stor grej. Det, då händer ingenting. Nej, nej. Precis. Det är liksom alltså. små ja. Precis. Jaha, kinesiska medier tar över rysk propaganda. Och ja, jag vet inte. Sveriges Radio Ekot då. Ja. Ja, det är ju för deprimerande alltså. Lite deprimerande kan det vara. Ja, jag vet faktiskt inte. Miljarder kan vara borta från Rysslands fond, säger Anders Borg, rådgivare då. Alltså. Ja. Jag är glad han blev någonting så här. Ja. Ja. Och just den Rysslandsfonden, jag kommer inte ihåg vad den hette, men men det var ju han inblandad i alla fall, och han blev ju inblandad i 2019 East Capital heter det, precis. Ja. Och 2019 alltså blev han inblandad där, och det är ju inte helt säkert att det var hans idé att han skulle bli inblandad där. Nej, det är ganska sent ändå. Ja, i spelet. Det är det. Det känns inte riktigt helt seriöst. Mm. Ja, vi är fortfarande mycket aktiva när det gäller våra ryska innehav. Vi är i kontakt med våra portföljbolag som gradvis är anpassat till den nya verkligheten, och vi har arbetat för att marknaden ska öppna även för utländska investerare. Och ja, vad ska vi säga någonstans i det här att Anders Borg är förutom uppdraget på East Capital bland annat knuten till PR-byrån, ja, Rud Pedersen, styrelseordförande i börsnoterade Checkin.com, fastighetsbolaget Selhall, och styrelseledamot i Nordic Entertainment Group som äger Viaplay. Och Anders Borg är också rådgivare till familjen Stenbeck, investmentbolag Kinnevik, och till riskkapitalbolaget Nordic Capital. Man har sökt Anders Borg som inte svarar, och ska vi gissa på att han har sjungit klart? Ja, han är nog ganska färdig haft på den fronten. Ja. Så nu har han gått någon tid med att vifta med snoppen. Ja. Hela vad han kommer att få ägna sig åt i framtiden. Ja, lite sådär alltså. Indierna börjar köpa olja från Ryssland alltså i rupees och rubel. Mm. Det är inte så bra. För USA. Från perspektiv. Ja. Nej, det är inte så bra för dollarn. Nej, men det är det inte. Ja. Och det är inte bra för dollarn, så det är inte bra för USA någon naturligtvis. Så. Ja. Ja. Och så vidare. Ja.
Och att vi har en försvarsindustri skapar en typ trygghet, men det kan också vara ett sätt att bygga starka relationer på. Om vi har ett gemensamt vapensystem med ett annat land så kan vi agera tillsammans. Ja, ja, men det är ju konstigt det här som jag brukar ta upp på föreläsningarna, det där med att vi kan hålla på med eldledning och stridsledning i andra system. Ja, så att när man har gjort det kompatibilitetsproblemet, liksom att släpper liksom in i de här dyra vapensystemen, det är ju jävligt schysst gjort alltså. Ja, ja, det men de vet ju att svenskar är bra liksom. Ja, vi är neutrala liksom. Ja, så, va? Och neutralt är ju det som inte påverkar rätt så här, så mm. Det är ju ingen fara att släppa in oss. Nej, men eller hur? Ja, ja, ja. För faktiskt så är det ju. Hur fan, va? Neutrala är ju fan helt givet år. Alltså. Ja, ja. Exakt alltså. Ja. Så är det absolut. Ja, jag vet inte, ska vi ta... Det är laptopen och det är... Ja. Ja, det är Hunters laptop. Men liksom, polisen är... inleder insatt misstänkt människohandel med ukrainare. Mm. Och ja, det har vi haft uppe och... Ja. Ja, nej, som sagt, alltså det... Det går ju mest runt här. Ja, ja, nu är det ja. Riktigt snäva cirklar. Ja. Alltså, det är få saker. Och det som kan komma, eller som kommer framgent, är ju till exempel då... Situationen i Myanmar kommer, som har situationen i Ukraina, utvecklingen där. Vi kommer se någonting som händer med presidentsituationen i USA, inklusive då valet som var 2020. Vi kommer få se en massa åtal från Durham i det här. Det kommer att växa på. Vi kommer att få se ett ökat tryck för att vi ska gå med i NATO. Helt säkert. Ja. Och så vidare. Och vi kommer få se Kina hantera Taiwan. Ja. Det är väl det. Det är väl, ja, det är nästan det jag väntar mest på, så vi får något nytt att prata om. Ja, och sen är ju som sagt, vi tror någonstans lite grann att Mike Obama där kan tänkas kliva i det här snart. Inte alls som möjligt. Nej. Inte alls. Och med det är vi i alla fall tillbaka på fredagen och när vi åkte från Lerum sådär. Det, det är ju bra i alla fall, har vi jobbat den. Ja. Genom då så att säga. Men sen är det ju, vet jag, att det är en massa mera grejer så här och ja, vad ska vi säga, det har ju inte hänt så mycket. Sverige bör ansöka medan Putin är upptagen i Ukraina, säger då förre NATO-medlemmen Anders Fogh Rasmussen. Ja, precis, som det räckte med att stolta. Anders Foglossning Rasmussen liksom. Det är nog helt jävla otroligt alltså. Ja. En är värre än den andra. Helt jävla fantastiskt. Ja. Och Vladimir Putin säger att man kan inte ta demokraterna i USA på allvar överhuvudtaget. Nej. Men så är det ju. Ja, ja, ja. Absolut. Sen den här storyn med om att köra på Truth Social där. Mm. Ja. Ja, som sagt, det är ju en opinionsbildning som är till killswitch. Alltså, då gör man det så är det ju liksom... Det är inte kul att vara media så här. Nej, då blir det tämligen värdelöst alltså. Tämligen värdelöst kan man säga. Så är det nog. Ja. Har du något annat att säga då, Conny? Så här. Nej. Assad besöker ett arabland för första gången. På länge. Och sen krigets Syrien börjar. Och vilket ju... Ja, det pekar ju på vad det pekar på. Ramlar så. Det verkar lösa upp sig där nere också. Ja. Ungefär. Faktiskt. Mm. Ja. Men sen vet jag inte, så här mer allmänt alltså. Nej, det är ju som det är, det rullar på. Jo, ordentligt, ja, snabbt. Ja, det, ja. Och jag vet inte, fan, tycker du att befolkningen hänger med? Nej, inte hela. Nej. Nej. Men jag tycker de som hänger på oss hänger med bra. Ja, det tycker jag också. Ja, faktiskt. Ja. Men utöver oss i alternativrörelsen är jag inte liksom riktigt lika begeistrad om jag säger. Nej. Jag tycker att det är fortfarande oerhört märkligt att man väljer att bete sig som man gör. Nej, alltså. Det är inte bara med, det är pinsamt. Det är inte rakt jävla pinsamt. Alltså. Jag menar, alltså det är så jag hoppas, det är tillsagt. Men att, ja. För är det inte tillsagt och de ändå gör så? Ja, nej, jag vet inte. Fan, alltså det där är ju liksom... Och det är ju inte så att vi liksom begär någon jävla patent eller ensamrätt på de här... Ja, på den problemformuleringen som vi framför liksom, att ja, mot en klangbotten av skuldmättnad och sen geopolitiken och så det. Men jag vet, jag såg på någon för några år sedan, det är inte av en alternativrörelsen
Och ja, vi kan kvitta namnet och så. Men och det pratas om Ukraina här, men det nämns inte ett jävla ord om telekominfrastruktur. Ingenting om skuldmättnad. Det nämns ingenting om djupa staten. Det nämns ingenting om djupa staten, kraftproduktion, telekominfrastruktur. Men, ingenting om penningtvätt. Helt jävla makade. Ingenting om Swedbank. Nej. Och som vanligt, alltså de här... Frågan är, vad fan nämns de egentligen? Nej, de nämner ju sakerna, men de säger inget om det. Av vikt alltså, inte för min del i alla fall. Ja, alltså, jävla skumt alltså. Ja, jag vet inte om de kanske har följt upp så de inte tittar på oss liksom. Eller så tycker de att vi är helt ute och cyklar. Att vi är söner av Jöns eller något sånt. Ja, jag vet inte. Inte jag heller. Ja, den jävla liran jag. Han är karaktäriserad som en riktig jävla sopa. Så. Ja. Så. Ja. Så. Ja, det är ju lite sådär halv. Det är sådär lite halv. På dem här nu. Vi kom in i ett gnällmode här alltså. Ja, men vad fan, det är klart vi måste gnälla lite. Jag är för fan medelålders vit man. Det är klart vi måste gnälla. Hur fan skulle det andas ut? Ja, jag är medelålders kvinna idag. Okej, fine. I 6 minuter till. Okej. Okay. Ja, jag ska vara giraff imorgon. Ja. Ska jag vara en blomsterkvast. Imorgon är det föreläsning i Falun där vi nu befinner oss alltså. Mm. Och ni kan väl snoka reda på det, men jag tror att det är så att säga rätt så välbelagt, om vi uttrycker oss lite hovsamt sådär. Men vill man höra sig för, så finns det på min Facebook-sida ett fastnålat inlägg med information hur man kontaktar. Mm. Och som sagt, på lördag, eller på torsdag är vi i Västerås. Och på lördag är vi i Stockholm, som blir ett mycket större arrangemang än de här andra. Mm. Och som sagt, vad vi ska vi spela in då. Så. Ja, det blir något att minnas faktiskt. Hoppas vi. Ja. Ska vi se det? Ja, det blir. Men ni ska som vanligt ha ett tack för allt ni gör. Och att ni är med i det här folkbildningsprojektet. Och ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon, och ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se också. Som vanligt ska ni ha tack för att ni följer med i telegramtjänsten också. Och med det, kära vänner, så får väl vi snudd på att önska varandra en trevlig helg och synas på måndag. Nej, okej då. Vi får önska varandra en trevlig piglördag, onsdag kväll alltså. Uh-huh. Och det är då vi syns nästa gång. På fredag, ja? Nej, på onsdag. Vadå på onsdag? Det är måndag idag. Är det? Ja, hela dagen. Fan också. Ja. Du vet, alltså, det är inte som att välja kön och sånt, utan veckodagarna är som de är. Alltså, men det tycker inte jag. Ja, vi får ta upp den diskussionen då. Nej, jag tycker det är mycket bättre. Ja, du får tycka det. Tänk om jag blir kränkt nu då? Ja, men det får du bli, för jag är sekundärkränkt, så det är inga problem. Det har inga som helst. Ja, jag vet fan alltså. Det tycker jag är tråkigt. Sinan, nej. Ja, jag tycker de här tjejerna i alla fall de är i alla fall schysst och ställer upp och låter karlarna vara kvinnor. Ja, men det är fan. Ja, och så kan man byta 3 gånger om dagen. Liksom. Ja, det är hyggligt. Något som jag tycker är konstigt är, varför är det inga damer som känner att jag är kille och börjar idrotta med killarna? Det har jag aldrig sett ha hänt. Nej, jag det kanske det har något som jag har aldrig varit så sportintresserad. Så. Nej. Men jag tycker det är... Men jag tycker det är de här småtjejerna i gymnastik då skulle kräva att få vara med. Och klart det blir kul med ringarna förstås, det blir det ju. Jag menar att jag inte är hemma på gymnastik. Ja, nej, det kanske inte är så bra. Alltså. Uh-huh. Men samtidigt så skulle man ju se några jumpa brudar i 75-kilosklassen. Liksom, sådär, så. Ja, det har varit något. Nu får vi sluta tramsa helt enkelt. Okay. Vi får snart börja. Vi önskar varandra en trevlig måndagkväll. Och så syns vi på piglördagen då i alla fall. Om det inte händer något katastrofalt imorgon när vi har föreläsning i Falun. Men det gör det inte. Jo, nu ska vi, nu, jag tycker ändå att man får bestämma själv vilka dagar det är. Vad klockan är tycker jag man ska bestämma också. Ja, men det har jag alltid gjort. Framförallt, grunden i det där resonemanget är så här. Varför får man inte bestämma det om man får bestämma vilket kön man har? Bra fråga. Jag tycker det, punkt slut. Man har rätt att tycka och tro. Ja, vad jag tycker och tror jag vill. Och jag kan inte bli lastad för det. Nej. Nu tycker jag det är... onsdag igen. Nu har jag slutat tycka att det är måndag. Ja, fan. Ja. Ja, jag är med på det. Och rätt vad det är så... Det är lördag. Ja. Innan man minns ordet alltså. Ja, jag vet inte. Det är konstigt det där.
Men i Sverige är allt möjligt alltså. I Sverige, det är möjligheternas land. Vi säger så i alla fall. Vi. Och vi önskar er en trevlig måndag då, så hörs vi onsdag. Okej, hej.